Humlan Joy. Kluringar. Finn fem fel. Hallå där. Vad kul att du är här. Joy har varit ute och tagit bilder. Men när han kom hem såg han att bilderna såg olika ut. Vill du hjälpa oss att hitta de fem felen som finns gömda i bilden? Åh, så bra! Och det här är våra medhjälpare. Lova, Eddie och Fred. Nu börjar vi. Kan du se det första felet? Var kan det vara? Vi kollar med våra medhjälpare. Du har hittat den. Kolla, den är brun. Det är ditt fel. Han, du ser det första felet. Vi kikar igen. Okej, dags att hitta det andra felet. Hur går det för våra medhjälpare? Jag har hittat ett till fel. Ser du det? Där! Nyckelpigan fattas. Och nu ska vi leta efter det tredje felet. Och titta! Där nere är nästa fel. Kan du se det fjärde felet? Vad säger Freddy, Eddie och Lova? Här är inget moln. Fjärde felet var det stora molnet uppe i den blå himlen. Och nu är det bara ett fel kvar. Var kan det vara? Vad är det med det? Det är hålet där uppe, inte där. Vad? Det där. Där är det inget hål. Där är det hål, inte där. Vad? Ser du det också? Det sista felet är det översta hålet i det lilla huset. Nu får vi så fem fel. Vi tittar på alla fem fel en gång till. Första felet som gömde sig var Joys öga som var brunt på ena bilden och blått på den andra. Det andra felet var ju nyckelpigen uppe i vänstra hörnet av bilden. Titta på den när den surrar runt där. Vad söt den är. Tredje felet var längst ner på bilden. Där fattades en stor gul solros på ängen. Fjärde felet var det stora molnet uppe i den blå himlen. Det fanns ju bara med på den ena bilden. Och femte och sista felet, det var ju hålet längst upp på den lilla stugan. Så bra att du kunde hjälpa oss att hitta alla fel. Vad duktig du var. Vi ses i nästa avsnitt. Hör ni vem som kommer?